Så vi får hoppas att sprutsonen hamnar. Om vi kan få hur mycket. Oj! Va? Jarmo! Vad i helvete? Va? Vad hände? Långt bak någonstans. Men det var ju någon ring som Jag är rätt säker på att vi båda sprängdes. Förbannade skitspel, vart fan är ölen? Fan! Vad fan? Då kör vi. Oh, tack. Tack. Fan, nys i skägget, vad mysigt. Åh, berget! Ni vet att magi händer här. Kolla, jag säger det. Ja, just det där berget, det gillar jag. Så, han med shotgun vann duellen. Kommer vänster. Nu är vi bara maten igen. Men herregud. Jarmo! Men alltså, skojar du? Tack! Hur fan, vilken choke! Jag missade lika mycket som där. Åh nej, att det där hamnade på stream. Ja, gör det. Stanna. Nej, nu tar han. Skitsamma. Kör vi mig nu, alltså ni har inte mig i. Jag kommer inte. Stanna! Ja, där är du. Vad i helvete! Sitter en kille i andra bilen? Hur fan? Jag tittar runt och runt där jag missar.